Hakuna Matata. Det är ord som är bra. Hakuna Matata gör att man blir glad. Inga bekymmer, man är lycklig var dag. En härligt fri filosofi. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, det är vårt motto. Vad är motto? Inget, men det rimmar på lotto. Jo du Bysen, de två orden kommer att lösa alla dina problem. Just det, ta Pumba till exempel. För när han var ett vårdsvins barn. När jag var ett vårdsvins barn. Oerhört bra. Tack. Hans mage var krånglig, det var inte så lätt. Det blev tomt på savannen när han blivit mätt. Jag var känslig och vek, trots mitt tjocka skinn. Var så svårt, ingen polare som ville bli min. Och vilken skam. Ville helst byta namn. Vad betyder ett namn? Alla bort från Eskuta. Hur kändes det? Varje gång som jag. Nej Pumba, inte inför barnen. Åh, förlåt. Hakuna Matata, det är ord som är bra. Hakuna Matata gör att man blir glad. Hos inga bekymmer, man är lycklig var dag. Ja, kom igen, Bysen. Är en härlig fri filosofi. Hakuna Matata. Man är lycklig var dag. I en härligt fri filosofi. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Matata. Hakuna Matata. Yeah. Wow! Yeah! Matata. Pumba och Timon tog med Simba hem. Simba stannade länge i deras djungel och växte upp till ett stort och ståtligt lejon. Men emellanåt fick Simba hemlängtan. En kväll låg han, Timon och Pumba och såg på stjärnorna. Timon? Ja? Har du undrat över vad det är för ljusprickar där uppe? Pumba, jag undrar inte. Jag vet. Jaha, vad är det då? Det är eldflugor. Eldflugor som är fastnat i det där stora mörka där uppe. Jösses. Jag har alltid trott att det var bollar med gas som brann miljoners mil härifrån. Pumba, hela du är en gasboll. Simba, vad tror du om det? Åh nej, jag vet inte sånt. Ja, förstår jag. Ja, Simba, säg det! Säg det, Simba! Kom vi igen! Har ju sagt. Kom igen! Snälla! Igen! Någon sa en gång till mig att de forna stora kungarna finns där uppe och vakar över oss. Vad fan är det? Vilken tok har jag hittat på det? Det är ganska dumt va? Jag smäller av! Men senare samma natt tittade Simba upp mot stjärnhimlen och funderade på om det hans far berättat var sant.
Nästa dag gick Timon och Pumba i utkanten av djungeln när de stötte på en ung lejonhona i snårskogen. De flydde, men lejonhonan tog upp jakten. Simba kom till deras undsättning och började slåss med angriparen medan Timon såg på. Pumba! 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 Vad är det som händer här? Hon vill käka upp mig! Va? Oh, varför måste jag rädda dig? Yeah! Ta henne! Bit henne! Ge henne dödsstöten! Dödsstöten! Där ser du. Jag sa ju att han kunde vara bra. I detsamma fick lejonhonan övertaget och fick ner Simba på rygg. Simba såg på sin motståndare och plötsligt tyckte han att han kände igen henne. Nala! Är det verkligen du? Vem är du? Det är jag. Simba. Simba? Wow! Wow! Men, hur kom du? Hur kom du? Var kom du ifrån? Och det är härligt att se dig. Hallå! Vad händer här då? Varför är du här? Undrar varför jag är här? Vad gör du här? Vänta! Vad håller ni på med? Timon, det här är Nala. Hon är min bästa vän. Vän? Ja, du, Pumba. Kom hit ett tag! Va? Nala, det här är Pumba. Pumba, Nala. Vänta tills alla fått höra att du har varit här hela tiden. Och din mamma. Vad ska hon tro? Hon behöver inte tro något. Ingen får veta något. Det är klart att de får. Alla tror att du är död. Tror de? Ja. Scar berättar om den skenande jorden. Jaså? Vad berättar han mer då? Vad spelar det för roll? Du lever. Och det betyder att... du är kung. Kung? Pff, damen, nu har allt stött på helt fel snubbe, va? Kung? Ers majestät, jag trugar mig ljud. Sluta. Inte trugar, jag bugar. Men stopp, han är ingen kung. Eller? Nej. Simba? Nej, jag är ingen kung. En gång kunde jag blivit, men det var länge sedan. Nu tar vi det här från ett. Du är kung? Och har aldrig sagt någonting. Du, jag är fortfarande samma kille. Timon och Pumba hade svårt att förstå vad som för sig gick. Simba ville prata ensam med Nala. När hon såg på honom fylldes hennes ögon med tårar. Gömda bland ormbunkar spionerade Timon och Pumba på de två. Va? Vad är det? Det är som du kommer tillbaka från de döda. Du fattar inte hur mycket det skulle betyda för alla. Och vad det betyder för mig. Nej, nu räcker det. Jag har verkligen saknat dig. Jag har saknat dig också. Jag säger bara det, Pumba. Det stinker. Mm, förlåt. Inte du, de ensamma. Han och hon. Vad är det för fel med det?